så, ja, ja, så långa också. Det är det som gör det så oerhört jobbigt. Och det där rycket är ju riktigt snabbt. Det är som en kobra nästan. Ska vi se här. Kim Nilsson. Lilja. Här kommer den! Jamen. Kim Nilsson reducerat 2-4. Första straff. Det är ju inte Laxå, det är väl Blom som har kommit in i målet. Ja, djärv drag av Johan Asprant som alltså sätter in Blom i målet istället. Och vi får se om det får någon effekt. Det får det inte, för det är ett avgörande som kommer när Johannes Wilhelmsson ser till att Höllviken tar 2 poäng i den här matchen. Pekade på vad som hade hänt. Obstruktion, men det är straff. Östholm mot Edling. Östholm får in den under Edling och ger hemma laget ledningen ännu en gång i matchen. För 3-6 mål, kylligt från Wille Nilsson. Det är reducerat. Wille Nilsson. Sin tidigare straff, den var rent ut sagt svag. Men den här är bättre. Den här är betydligt bättre. Ja, han sätter den. Han drygar ut. Viktor Wettergren gör 5-2. Nu Åberg ska komma in i den här matchen. Och då ska vi till Tjernberg. Platsar. Runt, det lyckas han inte göra någonting av. Och Filip Erheden. Van och säker straffskytt. Här kommer han. Viktor Klint. Och den sitter i mål. Spelarna i den här ligan. Det är en duell mot en annan mycket skicklig målvakt, Parsjö Tegnér. Sang för bonuspoängen mot Parsjö Tegnér. Här kommer schweizaren, går forehand och gör mål. Mycket snyggt från Jan Saug. Mullsjö tar bonuspoängen. Och man vinner på nytt. Sätterström för Nadan mot Johan Rehn. Tyst i sporthallen. Sätterström fram mot Rehn. Sätterström i mål. Ja, vi fortsätter. Sätterström.
Här ställs han mot Edin Omanovic. Och Nilsen reducerar. Som kvitterar. Det är två mycket kyliga träffar. Visby ledningen emot Mullsjö. Vända den här matchen resultatmässigt. Broby mot Larsson. Broby är iskall och skickar in ledningsbollen, och de har vänt på den här matchen. Ja, det är starkt gjort av Kasper Broby. Emil Lilja, 22-åringen. Här kommer Mattias Jennyschack. Skjutet i den här matchen, ska han avsluta också här och avgöra matchen. En match på Linköping. Jendrichak fram mot Lilja. Jendrichak i mål. Linköping vinner. Nu får Strand Ljung möjligheten. Klubb Skog och Strömsund i Stockholm mot Löve. Strandjung visar upp en elegant kyla och lyfter in den i mål. Det är en straff här mot Dalen för två omgångar sedan. Den är ju normalt sett väldigt, väldigt säker när det kommer till såna här lägen. Nu möter han Robin Laxå när vi har spelat knappt två minuter av den här tredje perioden. Och den bollen hittar ju nätet också från Alexander Rudd. Kommer den där målfesten också. Nu är det han som kan avgöra det hela med den här straffen. Och Grape sätter den. Och Dalen tar extra poängen. Första straffen nu i denna straffduell mellan Linköping och Falun. Det är Garante Karlström med fart och med frenesi och framförallt effektivitet. Här mål. Man brukar ju ofta se utav Jonathan Nilsson och viktigt för Helsingborg.
Ja, han hittar ett sätt att överlista Klintsten och de får ett tröstmål här i tredje perioden.